We met you here, and yes. You have some pain in your wrist. Yeah. Yeah. Okay. So what happened? I broke it. You broke it? Yeah. Okay. Yeah. Hallå, är det helt eller? 100%? Känner du någonting? It's like 90%, have you? Yeah. Ljug inte. 100%. So yes, tell what happened. I had pain before, and now he touched it, now I feel okay. Strange, huh? Yeah, very strange. Okay, so we met you here, yeah. And you have some pain in your hand. Right hand. Yeah. Yeah, okay. Okay, and I'll just pray quick, okay? All smertover, go nu. Bruten lillfinger, bruten knoge, var totalt motad just nu. Vad ska bara känna du efter? Do you feel it? Is it completely gone or is it something left? No, it's not completely gone. But you feel a difference? Yeah. Awesome, let's continue. I command this last thing go right now. All pain, go. Check it out. Was it broken? Yeah. Okay. Better? Yeah. 100%. Yeah, almost. Almost? Yeah. One last time. I thank you. Father, I thank you. This last thing is going right now. Right now. Go. Check it out. Yeah. Is it good? Yeah. Awesome, bro. Yes, okay. It is. Can we? Vi träffade dig här ute och du hade ont i ryggen. Hur länge har du haft ont i ryggen? Ja, typ 2-3 år. 2-3 år. Och nu vi bad för dig. Och det börjar att knaka i ryggen. Ja, på en gång. Jag har problem. Jag måste göra så här hela tiden. För att skaka hela kroppen. Men nu var det. Jag gjorde bara så här. Tack Gud alltså. Och det börjar knaka och du är helt bra. Ja. Testa, checka. Helt. Jo, ni kan dansa också till mig. Kan du göra någon move? Ja. Jag håller i. Och du har inte kunnat göra det här förut. Vad sa du? Du har inte kunnat göra det här förut. Nej. Alltså, jag har fett ont hela tiden när jag kör en sån. Men inte nu? Nej, inte nu. Nu känner jag ingenting. Amen. Halleluja. Tack Gud. Okay, so you have some pain? Yes. Feet, yes. Can you see this? Try to feel it. Det är lite bättre. Lite bättre eller 100%? Lite bättre. Du känner av det fortfarande? Ja. Okay. So it's not totally gone. Hej. Johan, vad är det? Almost 75%. Hej. Hej, it's gone. 100%. Yes. Har du någonting? Kan du berätta vad som hände med dig? Jag var så i Sersta och sen halkade jag. Aldrig sått att jag halkade, alltså jag har brutit alltså min axel. Jag åkte till sjukhuset alltså direkt. Jag har fått alltså gips på min axel. De bara att jag måste ha så den gips alltså en månad och en vecka. En månad och en vecka alltså. No. Men jag har träffat dig alltså efter en vecka och du bad alltså Jesus och att må bra alltså, jag menar. Sen tre dagar sen jag har tagit alltså
jag har tagit bort gips, alltså. Sen åkte jag till sjukhuset, de bara, alltså, de var chockade, alltså. De hade ingen aning, vad har hänt, alltså, med min axel? Alltså, jag mådde jättebra och jag mår jättebra nu, alltså, min box är starkare än förut. Så jag var chockad och jag är jätteglad nu. Jag kan säga, alltså, en sak bara. Ja. Tack Jesus, alltså, tack så jättemycket, alltså, för jag blev jättebra. Allt som har hänt, alltså, med mig är på grund av honom. Amen. Tack. Amen. Fantastiskt.